Gaylo Racing Team. Idag är vi på Gaylo, det är den 20:e och imorgon går Skarverändet. Våra rekommendationer är enligt följande. På glid. I botten, som alltid, LF Grafit. Upp på det så lägger vi HF Orange och pulver C105. Vill man ha riktiga raketer så toppar man med två lag 22-kloss som rotokorkas in. För de som ska gå klassiskt och vill ha fäste så rekommenderar vi där att man lägger en basebox. Jobbar vi med cirka 3-4 lag med HF röd och så täcker vi med två lag HF violett. I lommen tar man med sig HF röd. Tack så mycket från Skigo Racing Team och vi syns till hösten igen.